Tjena och välkomna. Idag är det en måndag. Jag har varit iväg och gjort fransar. Och jag har även duschat. Det gjorde jag i morse och allt. Så nu börjar det röra sig mot eftermiddagen här. Och klockan är 10:50. Så jag har haft matte, idrott. Nu har jag engelska. Men jag har i alla fall snackat med henne för hon vill ses. Och hon har träning klockan 16 till 18. Jag ska lägga ut en video där också. Ja, det skulle jag gjort igår, men alltså jag mådde så dåligt. Alltså jag mig fattar. Alltså wow. Jag har inte mått så dåligt på, alltså i hela mitt liv. Jag var så seg, alltså mitt huvud bultade. Vad jag än gjorde. Alltså nej, usch. När jag tänker på det, alltså jag mår fan illa typ. Men jag ska sminka mig och sånt också. Jag har på mig mjukis och ingen smink liksom. Så att det får jag fixa. Men jag ska gå och fixa en thumbnail nu till videon jag ska lägga ut. Och sen ska jag även lägga en till video på utkast som jag ska lägga ut någon gång i veckan. Jag har precis sminkat mig, men jag kommer börja lipa. Jag la ut min video om att jag får massa kommentarer om min kropp och hur dåligt jag faktiskt mår över det. Och ni skriver på min Instagram konstant. Alltså jag läser allt, bara så ni vet, alltså allt. Jag blir så jävla känslig bara. Alltså jag är så glad att jag har er. Jag vet inte vad jag skulle gjort utan er, helt ärligt. Wow, alltså vilka jävla fucking supporters ni är. Och ni verkligen finns alltid där för mig och skriver så fina saker till mig. Och bara så ni vet, alltså jag läser allt. Allt. Och det gör ju också att jag kommer förbi de här tråkiga kommentarerna också. Eftersom att jag läser ju allt. Och det är ju de som verkligen tynger ner mig. Även fast de liksom bra är fler än de dåliga. Så blir det att de dåliga väger över. Och liksom tynger ner. Fattar ni? Jag läser allt fint ni skriver till mig. Och jag blir så jävla glad. Alltså ni ska bara veta hur mycket kärlek som bara... in i min kropp. Men jag har i alla fall sminkat mig nu och klockan är 10:02 och jag ska träffa Jennifer och klockan 4 har hon träning. Då ska jag åka och träffa Nelly och vi ska åka och köpa lite saker för att imorgon fyller min kära stora syra år. Hon blir 21 år. Wow. Och där är min outfit. Jag har bara en vit t-shirt från Chiquelle och beige jeans från Monki. Då ska jag ha min skinnjacka. Jag vet inte vad jag ska göra med mitt hår heller för att just nu är det fult. Jag har skinnjacka i min bil som jag tänkte ha till den här outfiten. Nu ska jag åka ut upp igen för att vi ska ta en roadtrip någonstans. Jag måste ha vatten. Det är verkligen sommarväder ute och det gillar vi ju. Och by the way så trodde jag att våra betyg skulle sättas den 5:e. Eller ja, då sätts de ju. Men! Alltså ska jag vara inne den 25:e om en vecka exakt idag. Jag har typ 6 prov att göra och 4 inlämningar kvar. Och det känns inte kul alls att de kortar ner det så mycket som de gjorde. Men ja, jag får väl göra allt jag kan helt enkelt för att få godkänt i alla uppgifter. Eller alla ämnen, jag kan inte prata. Alltså jag längtar så mycket till sommaren. Alltså woho! Jag kommer inte på så mycket saker. Alltså ni kommer följa med på allt. Jag har nu kommit till Jämpa. Jag vet inte vart hon är på sitt rum. Hej då! Men vad ska vi göra nu? Nej, jag var inte heller. Jag lånar Jennifer hatt och vi är vid något ställe. Det var här vi var förut när klockan var 5 på morgonen. Och vi har tagit lite bilder och hon ska ha träning snart om typ nära en timme. Nej, 1,5. Så vi ska väl typ åka runt och chilla lite så länge. Yeah! Det är skitfint här alltså. Det är så fina hus. Ja. Nu är vi på Kjell. Vem fan är Kjell? Bella sin tanka. Kommer ni ihåg Sofia? Ni som, ja, ni som vet, ni vet. Vi lyssnar på dem nu. Alltså jag får så jävla nostalgi. Nostalgi. Ja. Jag måste ladda mitt kamerabatteri för att min kamera håller på att dö. Och sen ska jag iväg med Nelly till mamma ska nöja och köpa en present till Amanda för det är inte jag gjort den, hon förlorar imorgon. Men jag vet inte om jag ska på mig det här jag har. Här är min outfit just nu. Men jag vill nog byta jacka för att jag har tagit lite bilder med den här outfiten. Men jag vill ta några fler bilder idag. Men jag kanske bara tar på mig en annan jacka typ och ta bort hatten. För att då ser det ut som en annan outfit. Jag håller för lur på själva. Här är vi världens mysbjörn. Världens gosigaste. Jag har laddat kameran i en halvtimme nu så jag hoppas fan att det håller ett tag. Och nu ska jag åka till Nelly. Klockan är 16:45. Så nu rullar vi. Jag är på väg till bilen. Och det här blev min outfit till slut. Jag bytte typ ingenting. Jag bytte jacka. Och tog av mig hatten. Men jag har med mig den som jag ska ha sen. För att jag diggar fan det. Jag tycker det ser coolt ut. Men jag ska köpa en present till Amanda. För hon fyller fan 21 imorgon. Kändes som att hon blev 18 typ igår. Sen vill jag leta efter ringar. För att mina blir helt fuckade. För att det inte är äkta silver. Så att de blir så här rostiga typ. Och sen vill jag köpa
en hatt eller på en krax. För att ja, jag har lånat på alla andra. Så att jag känner att nu är det dags för mig att sätta en egen. Och jag har kollat på den, men den finns typ inte online. Nej, den finns bara online. Så jag får beställa den sen. Men jag vill först köpa en i butik som jag liksom kan ha direkt. Jag tycker fan keps är coolt på tjejer. Jag tycker tjejer ska rocka det mer. Med alla de här Patagonia kepsarna, men alltså jag vet fan. Kul att vi åkte hit och så är typ allt stängt. Men jag köpte i alla fall en present till Amanda. Jävla skålar på Lens. Nu ringer någon jävel mig. Hugo. Ja, allt stänger ju här. Jävla dåliga, jag orkar inte. Vi drog till Täby för vi ska käka lite. Så vi har hittat någon sushi ställe här. Jag tog en kycklingsallad, så mycket bröd, jag har vitlökssås. Och Cola Zero, vad tog du? Jag tog en... Ananas hette den, va? Vet inte själv. Vad tyckte du om käket? Det har gått, men alltså mitt bebishår kan det logga ut. Vi såg en skitcool moppebil. Det är så här minihummer. Och de kunde ju för fan dra ner taket och allting. Så när gör vi om våra bilar då? Nej, men de var bara skitcoola. Jag åkte de där med sina glajer och grabbarna sitter och bara... Vad ska vi göra nu? Ingen aning. Vad ska vi göra nu? Alltså mitt hår, det ser ut som två hundar. Men alltså mitt... Jag vet inte vad vi ska göra. Jag vill ta lite bilder för alla vi som förut blev jag skitful på. Nej, Bella bara ljuger. Bella bara ljuger. Bella ljuger och ljuger och ljuger. Nej. Nu är vi vid Sollentuna. Och min morfar bor här. Någonstans där borta. Jättemysigt är det här, skitfint. Så nu ska vi ta lite mer bilder. Du fryser som en jävla idiot. Jennifer har ju typ såhär något fel på sitt blod eller något. Hon fryser fan hela tiden. Alltså det var helt sjukt när vi sov hos henne förra veckan. Alltså jag låg i BH och shorts. Hon låg med hoodie, mjukis och täcke. Alltså jag hade inte täcke på mig, jag kunde inte andas. För det var så jävla varmt. Jag låg där och bara försökte överleva typ. Kolla vad mysigt det är här. Wow. Vi har bara åkt runt i 100 år. Vi åkte till Båsta, träffade Elias och Vilma. Och sen åkte vi runt lite. Och nu är vi på väg hem, klockan är 10:12. Vi börjar nya imorgon. Och min syrra fyller år om exakt 11 minuter. Så grattis till dig syrran. Grattis. Men ja, vi har fan inte gjort någonting. Det är därför jag inte har vloggat. Vi har verkligen bara åkt runt. Men det är skitmysigt. Ni som vet, ni vet. Ja. Nu var klockan jävla bra ljus. Klockan har slagit halv till 00 nu, så jag ska ringa till Amanda. Hon kommer säkert inte svara. Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i 100 år. Tack Bella. Grattis Mandis. Tack, var är du? Hänger du på donken eller? Nej, jag är säker. Vart är du? Hemma. Jaha, jag lät som det var full. Nej. Jo. Jo, det lät som det. Hur var det med killarna? Skit. Jag ska ta bort mitt smink och gå och lägga mig nu. Men innan jag tänkte gå och lägga mig, jag tänkte bara visa hur jag tog bort mina kommentarer som jag mår dåligt över, som jag får. Så då går ni in på TikTok, om det nu är det. När jag är på TikTok, och så går ni på sekretess och säkerhet. Säkerhet. Och sen trycker ni på kommentarsfilter. Och där kan ni skriva upp emot som ni vill. Inte så här, som ni inte vill se. Och då kommer inte det komma upp som kommentarer, ni kommer inte se dem. Jag vill återigen bara tacka er för allt fint när ni skriver till mig, för att jag blev blivit jätteglad alltså. Såna här meddelanden, alltså jag blir så jävla glad. Och jag läser allt bara så att ni vet, alltså allt. Ni är verkligen bäst, alltså jag kunde inte önska mig bättre följare än er. Och till mina vänner och nära och kära. Tack som fan, alltså ni är allt för mig. Men nu ska jag ta bort mitt smink och jag kommer vlogga imorgon också. Så kommer det lite mer uppdatering. Jag är jävligt igång på maj månad känner jag. Men jag vill lägga ut så mycket jag kan för att ni är verkligen allt för mig. Så jag hoppas att ni sover gott eller har en bra dag. Eller god morgon till er som precis har vaknat. Jag älskar er så mycket. Alltså så jävla mycket. Puss och kram.